övergår då till att debattera kulturutskottets betänkande 13, frågor om konstarterna och film. Först anmäler talare för anförande Christer Nylander, Liberalerna. Varsågod. Fru talman, det är en debatt om konstarterna och film. Låt mig då börja med en övergripande fundering som gäller alla dessa områden och som känns särskilt angelägen i dessa dagar. Jag gillar verkligen högkvalitativ konst. Jag beundrar genier. Jag älskar människor som överträffar sig själva och andras förväntningar. Därför ställer jag mig frågan, har jag ibland blundat för att genier inte har varit okej som människor i övrigt? Har jag varit så förtjust i det de har skapat att jag har blundat och låtit folk bete sig otroligt illa utan att säga ifrån, utan att reagera? Jag tror vi är rätt många som borde ställa oss den frågan idag. För man ska inte tillåtas bete sig hur som helst bara för att man är ett geni. Man ska inte blunda för att en människa beter sig illa bara för att den människan skapar bra konst. Det blir inte färre geniala romaner. Det blir inte sämre scenframträdanden. Det blir inte undermåliga konstverk eller dåliga filmer bara för att man ställer krav på att genier ska uppföra sig som folk. Fru talman, med MeToo-uppmärksamheten för ett tag sedan upptäcktes hur sexuella övergrepp sopet under mattan i bransch efter bransch, i sektor efter sektor. Skådespelarna var först ut, men sen följde det på lång rad samhällsområden. Påfallande många av dem som dök upp har man känt till ganska länge, men man har inte agerat. Genierna har fått fortsätta just för att de är genier. Kanske har de runt omkring tänkt att vi har inte råd att säga nej till dem. Det är så viktigt för vårt varumärke. Det är så viktigt att de vinner mål. Det är så viktigt att de gör mål. Det är så viktigt att de, vår sektor vinner val, att vi ibland har blundat för det. Jag tycker man samtidigt ska ställa sig frågan, vad har detta kostat? Vilka är det som inte har fått träda fram? Vilka är det som har hållits tillbaka? Vilka är det som inte vågat yttra sig? Vilka är det som inte har fått se sin förmåga blomma ut? Vilka romaner är det som inte har kunnat skrivas? Vilka scenframträdande är det som inte har kunnat visats upp? Vilka är det som inte kunnat spela ut sin förmåga i en film? Fru talman, efter MeToo-upproren så har man på flera områden i samhället fått riktigt bra jämställdhetsplaner och rutiner för att motverka ytterligare fall. Det är bra och viktigt. Det kommer sannolikt inte att hjälpa. Men det behövs också något mycket, mycket svårare. Det behövs en attitydförändring där vi istället premierar ett annat beteende. Ett snällt beteende istället för att blunda för genier som beter sig illa. Jag är övertygad att vi skulle få mycket bättre konst, många fler bra romaner, mycket bättre scenframträdande om vi lät fler människor träda fram och inte tillät genier sätta sig på andra, inte skapa rädsla eller tysthetskulturer. Det finns så många goda exempel nämligen på motsatsen, på bra, duktiga genier, kunniga människor som genom att vara snälla också hjälper andra människor till framgång och tillsammans skapar något riktigt stort och mycket bättre. Visst kan man träda fram som geni genom att trampa ner andra eller sätta sig på andra. Men vad våldet må skapa är vanskligt och kort. Det dör som en stormvind i öknen bort. De som vill vårda svensk kvalitetskultur gör nog på sikt bäst är att premiera snälla människor, goda gärningar, före förment geniala män som beter sig elakt och illa. Det gäller kulturvärlden, men inte enbart där. Det gäller oss alla. Överallt och alltid. Fru talman, då över till två andra specifika saker i det här betänkandet. Tillgången till bibliotek är en grundläggande service i ett liberalt samhälle. I kommuner och kommundelar, i många delar av landet, så är biblioteken det lokala kulturcentret. Där ges vi alla på lika villkor möjlighet att ta del av kultur och böcker. Det kan vara ett massivt frigörande intryck som man får genom att gå till biblioteket och låna den där boken som man aldrig har sett hemma därför att man har inte så många böcker hemma. Bra bibliotek är därför allra viktigast för de som växer upp i hushåll där det inte finns så mycket romaner och där det inte läses så mycket tillsammans.
När man då på senare tid ser att det allt oftare blir problem med stök och bråk i biblioteken, ja, men då har vi samma situation där. Några få tillåts förstöra för många andra. Och det där drabbar de som behöver biblioteken allra mest. Därför behövs det också möjlighet att utfärda biblioteksförbud för de som tillträdesförbud för de som missköter sig på bibliotek, för att värna de som verkligen behöver biblioteken. Fru talman, filmavtalet tjänade svensk film under väldigt lång tid väldigt väl. Det fanns svårigheter att nå nya avtal därför att parterna naturligtvis i förhandlingarna tyckte olika saker. Statens roll var då att understödja detta. Och jag vill se ett nytt avtal. Jag vill se nya avtal. Jag vill se nya tjänster. Jag vill se nya människor som går in i de här avtalen. Nya intressen som går in i det här avtalet. Ett modernt filmavtal istället för den statliga filmpolitik som blev förra regeringens alternativ till filmavtalen. Därför att jag tror det skulle innebära väldigt mycket starkare förutsättningar för svensk film på lång sikt. Därför har vi och de andra borgerliga partierna gång på gång sagt att det behövs en ny utredning om en ny filmpolitik. Jag står fast för det också nu och bifaller alltså reservation 14. Men jag vill ändå avslutningsvis säga, fru talman, att oavsett vilken av konstarterna vi diskuterar, oavsett vilka filmer vi diskuterar, så är det sannolikt så att vi får väldigt mycket bättre konst och kultur och film och böcker i det här landet om vi ser till så att människor som är smarta och kloka inte hålls tillbaka av andra människor som förvisso får vara geniala men sätter sig och förstör för alla andra. Tack, fru talman. Tack för det. Och ordet för anförande går då till Viktor Wärnick, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, till att börja med så vill jag yrka bifall till våra moderata reservationer, det vill säga reservation 1 om bibliotek och läsfrämjande för barn och unga samt reservation 11 om konst och arkitektur i det offentliga rummet. Fru talman, vi har idag att debattera kulturutskottets motionsbetänkande som gäller frågor om konstarterna och film. Ett betänkande som spänner mycket brett över många kulturpolitiska områden. Och för Moderaternas räkning tänker jag i detta anförande fokusera på tre ämnesområden. Läsning och bibliotek, konst och arkitektur samt film. Fru talman, fler borde läsa mer, men det är lättare sagt än gjort. Det finns idag allt för stora skillnader mellan olika socioekonomiska grupper i samhället, där vissa läser ofta, mycket och varierat, medan andra aldrig tar till sig annan text än den som fladdrar förbi i Facebook- eller Instagram-flödet. Detta är problematiskt både på kort och lång sikt. Att läsa ger nämligen kunskap, och kunskap ger makt. Makt över sitt eget liv och framtid. Och därför handlar läsning och läsförståelse i grunden om människans frihet och utjämnande av livschanser. Läsning är grunden för ett barns språkliga och intellektuella utveckling. Därför behöver det läsfrämjande arbetet stärkas. Och en god läsförmåga är nyckeln till en framgångsrik skolgång och förståelse för andra skolämnen. Och genom litteraturen får barn möjlighet att upptäcka och utforska andra världar än sin egen. Fru talman, inget barn väljer sina föräldrar. Men inget barn väljer heller om bokhyllorna där hemma är fyllda med böcker, eller om de istället används till prydnadsförvaring. Vi moderater vill satsa på bibliotekens arbete att nå barn som kommer från utsatta miljöer eller hem där det kanske inte finns någon större läsvana. Ett sätt att göra detta är att stärka samarbetet mellan de kommunala biblioteken och skolorna. Läslusten hos svenska elever måste öka. Vad gäller de svenska biblioteken vill jag uppmärksamma Christer Nylanders och Liberalernas mycket goda resonemang om hur bibliotek ska vara en trygg och lugn plats att vistas på. Stök och hot kan aldrig tolereras, och här har det offentliga ett ansvar att skapa ordning och reda. Det räcker att ta min egen hemkommun Söderhamn och många andra Gävleborgskommuners bibliotek som exempel. Missbruket tränger ofta in i entréerna och resten av lokalerna. Bråk och stök är tyvärr en allt för stor del av vardagen. Man ska aldrig behöva känna obehag och otrygghet när man ska besöka en av samhällets viktigaste institutioner. Många kommuner kämpar för att lösa problemen, men mer behöver göras. På biblioteken ska finnas plats för samtal, källkritiska övningar, föreläsningar och diskussion.
men framför allt ska biblioteken ge rum för tystnad och eftertanke. Fru talman, kulturen genomsyrar samhället på olika sätt och den tar sig också uttryck genom arkitektur och konst i såväl nya bostäder som offentliga rum. Sverige växer snabbt och Boverket uppskattar att 600 000 nya bostäder behöver byggas till år 2025. Det innebär också att nya offentliga rum skapas. Och för att värna konst och arkitektur i det offentliga rummet bör vi blicka såväl bakåt som framåt. De rivningar som skedde under mitten av 1900-talets andra hälft och därefter framväxten av de så kallade miljonprogrammen innebar viktiga standardförhöjningar i form av exempelvis rinnande vatten och minskad trångboddhet för många i vårt land. Samtidigt har erfarenheten ifrån denna tid visat att trivsel och trygghet handlar om mer än så. Rivningsvågen gjorde oåterkalleliga och förfulande avtryck i många svenska städer och många av ingreppen framstår i efterhand som svårförståeliga. Detta bör vi dra lärdom av. Balansgången mellan nytt och gammalt, mellan bevarande och innovation är sällan enkel. Staten kan spela en viktig roll i att skapa förutsättningar för arkitekter, konstnärer och andra skapande grupper att samverka när nya bostadsområden växer fram och att sådan samverkan sker tidigt i processen. Staten kan också föregå med gott exempel när offentliga miljöer utformas genom att på ett tydligt sätt koppla ihop byggande, arkitektur och konstnärskap. Fru talman, filmen kan som få andra konstarter beröra, förändra och underhålla. I sina bästa stunder ställer filmen verkligen viktiga existentiella frågor och bidrar till att vidga människors vyer. Och som man brukar säga, film gör sig bäst på bio. Och biografen är för många bygder en av de absolut viktigaste kulturinstitutionerna. Hemma i Gävleborgs län finns många mindre men väl så uppskattade biografer. Trönebio i Söderhamns kommun, Röda Kvarn i Bollnäs och Rio Bio i Ockelbo är bara några exempel. Biografen fungerar som en vital nod i samhället och bör värnas av det offentliga, inte slås undan. Och tyvärr var det just det offentliga gjorde när den rödgröna skattehöjningen på biomomsen slog till år 2017. Från 6% till 25%. Detta har försämrat förutsättningarna framförallt för de mindre momspliktiga biograferna runt om i landet. Antingen har biljettpriserna tvingats höjas eller så har marginalerna kraftigt försämrats i en redan ansträngd verksamhet. Nedläggningshoten är ständigt närvarande. Vi moderater anser att biomomshöjningen är skadlig och att momssatsen bör återgå till 6%. Biokulturen i Sverige ska utvecklas, inte avvecklas. Fru talman, film är en viktig konstart men också en kreativ näring som skapar många arbetstillfällen. Svensk film och svenska skådespelare är starka varumärken som bidrar till en positiv bild av Sverige. Svensk film har ett världsrykte med många prisade regissörer, skådespelare, sminkörer, fotografer och producenter. Detta är inte minst viktigt för ett litet och exportberoende land som vårt. Vi moderater vill se en ny och bred filmutredning som snarast tillsätts där Filmsveriges parter och organisationer liksom riksdagens partier involveras. Detta har riksdagen också tillkännagivit för regeringen redan i juni 2016. Saktfärdigheten och oskickligheten hos den rödgröna regeringen är slående. Men nu är det dags att man verkställer detta riksdagsbeslut. Regeringen är ansvarig inför riksdagen, inte tvärtom. Fru talman, staten och det offentliga ska vara möjliggörande för kulturskapande och kulturdeltagande. Men inte ta över och styra dess innehåll. Vi ska värna vår historia och se till att alla har förutsättningar att ta del av den, men också att vara en del av samtidsdebatten och vår framtid. Politiken ska hålla sig på en armlängds avstånd från kulturens innehåll för att undvika att hamna med fingrarna i syltburken. Det är ju också den moderata grundtanken. Människor ska få bestämma själva över sitt liv och den kultur man vill att det ska innehålla. Tack. Tack för det. Då går ordet för anförande till Aron Emilsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman.
När vi idag debatterar kulturutskottets betänkande 13, ett för övrigt omfångsrikt betänkande som berör allt ifrån språkfrågor, bibliotek, scenkonst och villkor för svensk film och internationell film i Sverige, så står en sak lika tydlig som blåsippan spirar ute i backarna så här års. Sverigedemokraterna är det parti som har engagemang och vågar ha ambitioner. Lika tynande som den sista snön är åsikter, nya förslag och infallsvinklar från flertalet partier för att möta aktuella behov och frågor som i denna del av vårt beredningsområde är aktuella. På det stora hela är man nöjda. Och det kunde jag som socialkonservativ något välvilligt tolka som ett tecken på att krav på förändring saknas och att utrymmet för högtflygande reformidéer är begränsat. Och att man värnar ett väldigt försiktigt framåtskridande. Dessvärre tror jag snarare att det handlar om brist på fungerande politisk arkitektkonst och en obsolet verktygslåda för att möta vård, underhåll och montering av en behovsprövad reformagenda. I betänkandet behandlas en stor uppsättning yrkanden från vår sida. Och jag inser det orimliga att språka om alla och välja att framförallt plädera om frågan om språk och bibliotekens unika roll och syfte som bildningens fyrbåk i en något stormande samtid emellanåt. Villkoren för svensk film och bio kommer min kollega Jonas Andersson att beröra närmare i senare skede. Situationen för det svenska språket, vår i särklass kanske viktigaste identitetsbärare och i någon mån kulturmarkör, är långsiktigt bekymmersam. Vi har under decennier noterat en accelererande rusningstrafik av anglicismer i det offentliga rummet, liksom inom utbildningsväsendet och då inte minst inom högre utbildning och akademi. Där engelskan har idag en förkrossande dominans. Samtidigt noterar vi ett bland yngre generationer allt mer krympande ordförråd och användning av svenska språkets variation och synonymmelodi. I kombination med den här utvecklingen har förståelsen och kunskapen i den nordiska språkmelodin minskat radikalt i jämförelse mellan idag medelålders vuxna och unga skolelever. Globalisering och sociala medier ställer små språkområden globalt och deras långsiktiga överlevnad inför helt nya utmaningar, och här krävs samhällsinsatser. Samtidigt har vi genom omfattande immigration en ansenlig del av befolkningen som i hela samhällen, skolor och familjer kommunicerar på andra språk än svenska. Vilket hämmar möjligheten till både framgångsrik skolgång och högre studier för barn och inte minst anställningsbarheten för deras föräldrar. Samförstånd och sammanhållning med det svenska samhället uteblir, och det här har allt fler insett. Så också åtminstone i teorin Socialdemokraterna och statsminister Löfven, som jag för en tid sedan diskuterade den här frågan med. Idén om språkplikt blir dock relativt verkningslös utan en kombination av insatser. Det handlar om att erkänna, bekräfta och synliggöra svenskans ställning som det officiella huvudspråket i Sverige och inte bara nationalspråk. Och att detta inte bara ska vara fallet i Finland utan också i vårt Sverige. Det handlar om att införa språktest i medborgarskapsprocessen, och det handlar om samlade insatser för de nordiska språken i tidig ålder, såsom initiativ som Norden i skolan och andra möjligheter till att väva in detta från tidig ålder. Fru talman, kartan över språkpolitiken med osökt in till litteraturens tempel och tysta oaser i form av bibliotekens skattkammare och litteraturbanker. I sammanhanget vill jag därför passa på att yrka bifall till vår reservation 2. Angående trygga bibliotek. Det har under de senaste åren återkommande rapporterats om oroligheter på bibliotek runt om i landet. Senast i raden här utanför Stockholm, där anställda vittnar om öppen narkotikahandel bland böcker och personal om oro över både besökarnas och personalens säkerhet och arbetsmiljö. I andra fall har det rört sig om hot och uppenbart våld gentemot bibliotekarier. Visst fungerar de allra flesta bibliotek alldeles utmärkt och bärs upp av fantastiska bibliotekarier och personal över landet. Men undantag eller ej, vi får aldrig kapitulera till en situation där bibliotek inte längre upplevs vara en trygg miljö för studier, kunskapsinhämtning, släktforskning eller vad den kan röra sig om. Bibliotekens roll sätts ur spel av personer som inte förstår att visa värdena för bibliotekens funktion och miljö och som använder den här miljön för egna syften. Sverigedemokraterna vill därför att regeringen i samverkan med berörda aktörer, institutioner och organisationer, och det kan handla om bland annat Sveriges kommuner och landsting, faktiskt tar fram och i samråd sätter upp ett ramverk och en dialog där man kan implementera en åtgärdsplan för hur biblioteksmiljön kan tryggas från odemokratiska krafter. För att
Engagemanget i kommunerna är också påtagligt. Det ska vi ta vara på. Och det här bör riksdagen ställa sig bakom och tillkännage för regeringen, anser vi. Jag noterar att ytterligare ett parti i år vågar ta i frågan, och det hedrar dem. För håller trenden i sig har kanske alla partier ögonen på det här lagom till nästa val. Bättre sent än aldrig, säger talesättet, men jag skulle snarare säga ju förr desto bättre. Bibliotekens öppna rum är en av få oaser där bildningens brunn är lika djup och svalkande för arma och rika, unga och gamla. Och det är dags att vi gemensamt värnar det demokratiska finrummet. Tack för talman. Tack för det. Då går ordet för anförande till Nils Pårup Petersen, Centerpartiet. Varsågod. Talman, åhörare. Kulturen och inte minst filmen har en förmåga att lyfta frågor brett i samhället som få andra har möjligheten att göra. Det har vi inte minst sett som Christer Nylander med beröm lyfta här omkring filmen av omkring Josefin Nilsson. Vi har också sett andra filmer som har lyckats med samma sak. Det är Lilja Forever som lyfte frågorna om prostitution. Vi har haft Fucking Åmål som lyfte frågorna omkring ungdomssexualitet, kärleken, livet i en småstad. Och det är det kultur som hela Sverige borde kunna ta del av. Men verkligheten är att med den politik som den rödgröna regeringen har fört så är det allt färre som faktiskt får tillgång till den. Det är inte bra. Precis som i storstaden så borde människorna på landsbygden få tillgång till den kultur som formar den svenska debatten och formar bilden av vad det är för liv man kan leva och vilka möjligheter som finns. Därför vill vi ge stöd till vår reservation nummer 17, som handlar inte minst om att vi vill se ett nytt filmavtal, en ny finansiering för filmen och en ny filmutredning. Orsaken till att vi vill det är inte minst att den rödgröna regeringen har höjt momsen så pass mycket med 23 miljoner på de minsta biograferna, som gör att många biografer ute i landet faktiskt måste stänga. Så samtidigt som vi ser att vi Centerpartiet tillsammans med andra partier har varit drivande för att kunna digitalisera biograferna så att de kan ha en framtid, så har den regeringen de senaste åren faktiskt varit med att driva på en moms som gör att många måste stänga. Det är ingen bra utveckling för Sverige, och särskilt inte för landsbygden. 5% av, av Sveriges biografer lyfter hela 20% av momshöjningen. Så kan vi inte ha det. 5% av omsättningen har man, och 20% av momshöjningen måste man bära. Så nu har vi en situation där medan stockholmare har gratis tillgång till statens alla kulturskatter, så får landsbygdens invånare leva med att skattas hårdare för att ha tillgång till kulturen. Det är ingen bra dikotomi. Den rödgröna politiken i ett nötskal är att straffa landsbygden och belöna storstäderna. Det är inte en politik som vi i Centerpartiet står bakom. Orsaken till att vi fokuserar på filmen är just att det är en av de mest tillgängliga kulturformerna i Sverige, och vi vill att det ska få bli så. Och den mervärdesskatt eller momshöjning som höjdes i 2007 gör det dyrare för besökare att gå på bio och minskar faktiskt tillgängligheten till kultur hos kanske den del av befolkningen som redan har svårast att ha tillgång till den, nämligen människorna på landsbygden. Och man ska också ha med att biografer på landsbygden och i mindre orter betyder mer för kulturlivet än de kanske gör i storstäderna, där utbudet överhuvudtaget är större. Så det vill säga, skadeverkningen av att en biograf stängs ner på landsbygden är oerhört mycket större än den är om det skulle ske i en storstad. Det perspektivet har tyvärr saknats i regeringens kulturpolitik. Så idag är det dags att slå ett slag för att skapa en kulturell infrastruktur i hela landet, och därför ökar vi bifall till reservation 17 i vårt betänkande. Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Vasiliki Souplaki, Vänsterpartiet. Varsågod. Så, tack fru talman. Arkitektur, form och design påverkar alla människor dagligen och handlar i grunden om livskvalitet. Därför är det inte förvånande att stadsplanering och arkitektur engagerar människor. Vad som är vackert eller inte debatteras friskt på lokaltidningarnas insändarsidor. Vänsterpartiets målsättning är ett samhällsbygge som sätter människan i centrum, där alla medborgare ska få leva och bo i inkluderande, välgestaltade och långsiktigt hållbara miljöer.
De ska ha framträdande estetiska och konstnärliga värden och beständiga material, för det ökar trivsel och därmed människors livskvalitet. Livsmiljön och då särskilt boendet har en grundläggande betydelse för människors hälsa och välbefinnande. En känsla av tillhörighet och stolthet över den gemensamma miljön bidrar också till att bygga ett samhälle som håller ihop. Det kräver en omsorgsfull och långsiktig planering av städer och hela samhällen. Både sett till den större helheten och till detaljerna, där det krävs hög kvalitet och i varje enskild byggnad och plats ska man se till att det gestaltas väl. Dagens nya byggnader säger mycket om vår samtid och utgör också morgondagens kulturarv. Fru talman, de senaste åren har fokus inom bostadspolitiken varit att så snabbt som möjligt få fram så många bostäder som möjligt. Och det är inte konstigt med tanke på hur eftersatt bostadspolitiken har varit ifrån statens sida de senaste decennierna. Men vi ska inte bara bygga hus, vi ska skapa samhällen. Platser som blir människors hem och miljöer där generationer ska kunna leva ett gott liv. Vi ska inte behöva välja mellan billigt, snabbt och enahanda å ena sidan. Och dyrt men med hög konstnärlig och arkitektonisk kvalitet å andra sidan. Vänsterpartiet, vi vill öppna upp för mer forskning kring hur framtidens byggande ska se ut och vill hitta sätt att stimulera innovation och nytänkande. Vi tror också att våra förslag på förändringar i finansieringsmodellen för byggande kan stötta den här processen när en del av risktagandet tas över av staten genom exempelvis billiga statliga lån. Då kan politiken styra mer mot arkitektonisk kvalitet istället för att vi fastnar i ensidigt aktieägarfokus hos byggbolagen. Därutöver är vi positiva till att hitta sätt som gör att arkitektens roll i byggprocessen blir mycket starkare. Organisationen Sveriges arkitekter beskrev i en skrift för något år sedan förenklat hur kostnadsfördelningen i ett bygg- och anläggningsprojekt kan fördelas. En krona för att ta fram programmet, det vill säga hela idéutvecklingen. 10 kronor till projekteringen, 100 kronor i byggande och 1000 kronor i förvaltningen. Så ser fördelningen ut. Slutsatsen blir att genom att lägga lite mera pengar i början av ett projekt och att i samarbete med arkitekten hitta långsiktiga lösningar och skapa mervärde, så kan man skapa mervärde långsiktigt både för allmänheten och fastighetsägarna. Fru talman, i utredningen Gestalta livsmiljö, ny politik för arkitektur, form och design föreslogs att staten bör utreda möjligheterna att bygga upp en fond i syfte att göra allt det här som jag har beskrivit. Som förebild lyfte utredningen fram ett danskt exempel, fonden Realdania. Realdania är en dansk allmännyttig och affärsdrivande förening vars syfte är att skapa livskvalitet för alla genom att förbättra byggnadsmiljön. Det innebär att man stöttar nybyggnation, restaureringar, stadsdelsutveckling. Man förvaltar ett stort fondkapital som ligger till grund för bidrag som man delar ut. Föreningen har stöttat över 3300 projekt under de senaste 15 åren och har runt 150 000 medlemmar i ett litet land som Danmark. Medlemmarna är både privata och juridiska personer som äger fastigheter i Danmark och som kan äga fastigheter i Danmark. Och de väljer också föreningens styrelse. Och Vänsterpartiet, vi anser att det här är ett intressant exempel att lära av. Och enligt den här utredningen så kan en svensk motsvarighet skapas genom att man tar en liten del av vinsten eller omsättningen i vissa statliga verksamheter och varje år tillför en sån här fond. Vi tror att det skulle vara intressant. En fond som kan förvaltas av en stiftelse och att medel ska kunna sökas både av privatpersoner och företag, offentliga aktörer som högskolor eller kommuner som planerar något spännande nytt projekt. Men tyvärr så valde regeringen att inte ta med det här förslaget i den proposition som vi beslutade om här för ett år sedan ungefär. Så därför väljer Vänsterpartiet att lyfta det i en motion idag. Vi tycker att det här är ett bra förslag. Det här kan stimulera utvecklingen och samarbete inom arkitektur, form och design. Och att vi kan åstadkomma inkluderande och väl gestaltade långsiktigt hållbara miljöer. Med det så vill jag yrka bifall till vår reservation nummer 12 och i övrigt ställa mig bakom utskottets betänkandesförslag. Men fru talman, eftersom jag inte tidigare hade möjlighet att ta replik på Sverigedemokraterna så vill jag i mitt inlägg nu passa på att lyfta några invändningar kring en del av deras motionsförslag. Och jag måste börja säga att jag beklagar att det finns kulturpolitiker som vill begränsa människors tillgång till kunskap baserat på medborgarskap. Det är en elitistisk och diskriminerande politik som förs fram av Sverigedemokraterna i deras motion om biblioteksfrågor.
I den säger Aron Emilsson att de svenska och nordiska medborgarna ska ha särskilda privilegier när det kommer till våra bibliotek. Och alla de människor som lever här år efter år med tillfälliga uppehållstillstånd ska stängas ute från det som Sverigedemokraterna beskriver som bärande pelare i det demokratiska systemet. Man säger rakt ut att de helt enkelt inte borde få låna böcker. Anledningen sägs vara att utländska medborgare inte betalar skatt här. Men det stämmer ju bara för en liten del av de som vistas här i landet utan medborgarskap. Och om det var det som var problemet så är det oklart varför medborgare i de nordiska länderna skulle ha en annan väg in i våra bibliotek. De skulle ha mera rätt att låna böcker här än till exempel min pappa som var grekisk medborgare under hela min uppväxt. I övrigt handlar den här motionen väldigt mycket om att visa vördnad för biblioteken som institution och vara tyst när man är där. Kanske menar Sverigedemokraterna att utländska medborgare är sämre på den biten, eller vad är det som ligger till grund för det här egentligen? Förutom att Sverigedemokraternas kultursyn är elitistisk så är den också starkt konservativ. Bibliotekens roll som demokratins vardagsrum måste få innebära samtal, möten och nya verksamheter. Ursäkta. Det nya hyllade biblioteket i Helsingfors till exempel, där lånar man ut symaskiner. Det är ett av de mest populära inslagen. Och här hemma blir det allt vanligare på biblioteken att tillhandahålla 3D-skrivare för att uppmuntra till eget skapande. Man har också börjat erbjuda hjälp med digitala tjänster för IT-ovana. Förra veckan besökte jag ett bibliotek och lyssnade på en musikensemble bestående av bibliotekarier som firade Lennart Hellsings 100-årsjubileum. En av dem trollade till och med. Jag gick dit för att bli road och för att glädja mitt barn. Inte alls för att bli fylld av vördnad och kunskap. Är det det som i Sverigedemokraternas motion kritiskt kallas för att använda bibliotek i sina egna syften? För mig som vänsterpartist är det tydligt att bibliotekens utformning och uppdrag måste förändras med tiden. Det är självklart att det går att kombinera en utveckling med lugn och ro för de som vill sitta och läsa och med en trygg arbetsmiljö för de som arbetar där. Jag är dessutom säker på att den dag vi beslutar att du behöver vara svensk eller nordisk medborgare för att låna en bok på ett folkbibliotek eller ett högskolebibliotek så kan vi inte längre hävda att biblioteken utgör demokratins stöttepelare. Tack. Tack för det. Och på anförandet har replik begärts av Aron Emilsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Och tack Vasilij Kitsoplaki för ett friskt anförande. Jag måste bara börja med att bemöta en del felaktigheter för att jag tror att samtliga som lyssnade på mitt anförande och ser detta och läser betänkandet kan se att vi just pekar på att biblioteken ska vara ett tillgängligt rum i vår offentliga miljö och i vårt offentliga samhälle. Och jag pekade också i mitt anförande på att biblioteken är en oas där faktiskt arm som rik, ung som gammal kan mötas i en demokratisk tillgänglighet. Både i ett öppet offentligt samtal men också för att kunna släktforska, att kunna söka information, att kunna studera, att kunna förkovra sig i våra litteraturskatter. Jag tror att alla vi som ändå har tillbringat mycket tid i bibliotek, vi kan skriva under på att det ibland under sina studietider och år på universitet eller liknande faktiskt tjänar på att det finns en sån oas i den offentliga miljön som annars kan vara brusig. Särskilt faktiskt för unga med en svagare socioekonomisk bakgrund, man kanske inte kan finna den här ron i hemmet. Det kan vara att det handlar om en miljö där det är svårt att koncentrera sig, att kunna fokusera för att föräldrar har missbruksproblem eller att man av andra anledningar faktiskt inte finner den här studieron hemma. Och det är det vi pekar på. Därför så finns det en viktig, och det har också den nationella biblioteksstrategin pekat på, att biblioteket har ett unikt uppdrag i att vara ändå den här miljön i den offentliga miljön där det finns ett tyst rum att visa vördnad för. När det handlar om frågan om att knyta vissa tjänster till medborgarskapet så är den fullständigt okontroversiell egentligen. Det är bara att titta på hur man resonerar i flera av våra grannländer och andra länder där man har vissa administrativa lånetjänster och liknande kopplade till medborgarskapet.
därigenom också kopplade till folkbokföringen, därför att vissa tjänster är svårare att tillhandahålla och återkräva ett betalningssvar och liknande för om man inte har en folkbokföringsanknytning. Det här har Norge vissa tjänster för och andra länder dessutom. Tack. Tack för det. Vasilike Soplake, varsågod. Tack, fru talman. Ja, du bemöter ju inte riktigt min invändning här, utan du vill prata om det här med tysta rum och så. Det är vi helt överens om, att det ska finnas tysta rum på ett bibliotek. Det jag ställer mig frågande till är varför ni vill utesluta vissa medborgare från att låna böcker, eller vissa invånare från att låna böcker. Man måste vara medborgare, det är så ni skriver. Och att du inte sa det i ditt anförande, det är ju inte det viktiga, utan det som står i motionen är att ni vill att riksdagen ska ställa sig bakom att utreda möjligheterna att knyta vissa bibliotek tjänster till medborgarskap, och i motionen sen så nämner ni boklån, och då vill jag veta varför är det ett problem att människor som bor i det här landet men inte svenska medborgare skulle få låna böcker? Är det så att ni tycker att det är en för stor kostnad att liksom hyllorna gapar tomma när människor med tillfälliga uppehållstillstånd som faktiskt ni har varit med och genomfört, eller som ni eftersträvar att människor inte ska kunna få medborgarskap utan år efter år bara ha tillfälliga uppehållstillstånd? Det här är ju verkligen jätteallvarligt, och det är därför jag tar i lite grann. Jag brukar inte göra det i talarstolen, men när jag läste den här motionen från Sverigedemokraterna så blev jag väldigt upprörd. Och jag tycker att Aron Emilsson och Sverigedemokraterna måste förklara vad skulle vara problemet med att människor som inte är svenska medborgare lånar böcker på våra bibliotek? Tack. Aron Emilsson, varsågod. Tack, fru talman. Och det, återigen, det är väldigt tydligt när man läser motionen och betänkandet att det handlar om att vi vill för det första att utreda hur vissa tjänster som är just av administrativ och lånekaraktär, om det finns ett behov där att knyta det närmare medborgarskapet. För att det har funnits frågetecken, och det finns löpande, inte minst från många kommuner där man faktiskt ibland då har svårt att hantera och tolka, inte minst bibliotekslagen, i att vilka tjänster ska vi erbjuda för alla. För de som är tillfälliga, de som är turister, de som är utbytesstudenter, de som är asylsökande, saknar uppehållstillstånd. Ska vi kunna så att säga, tillhandahålla och erbjuda alla tjänster trots att vi kanske saknar folkbokföringsuppgifter, trots att vi inte kan återkräva betalningsansvar, trots att det här är faktiskt en samhällsservice som är skattefinansierad. Och i det hela den grundtanken så finns det ändå en samstämmighet i att det finns en anknytning till medborgarskapet och att skattefinansierade tjänster finansieras av medborgarna. Det är inte så att säga värre än så egentligen. Och när det gäller det nordiska samarbetet så det är inte på något sätt exkluderande att påpeka att de nordiska länderna ska ha ett fördjupat och ännu starkare integrerat samarbete mellan biblioteksmiljöerna. Det finns otroligt många initiativ redan idag och som visar att de nordiska länderna har ett fördjupat och ett djupare samarbete i bibliotekstjänster, i lånetjänster mellan universitetsbibliotek, i utbytesprogram, framförallt också i nya innovativa lösningar när det gäller digitalisering vid biblioteken och sådär, för att just tillgängliggöra och visa de skatter, de samtal, den kunskap som finns i biblioteken till fler filialer och att sända och streama och sådär därifrån. Så att man pekar på att det nordiska samarbetet är särskilt djupt och särskilt starkt, det tycker jag snarare vi ska se som en styrka än ett bekymmer. Tack. Tack för det. Slutreplik, Vasilike Soplake, varsågod. Ja, tack för talman. Jag tycker nog att du gräver gropen lite djupare till och med nu. Är det så att det påminner lite grann om debatten när ni ville förbjuda människor att ha dubbla medborgarskap, och så visar det sig att oj, vi har massa nordiska medborgare. Ska man inte få ha svenskt pass och finskt pass samtidigt, så blev det liksom bekymmer för er att ni framhåller hela tiden det nordiska samarbetet och den nordiska gemenskapen som någonting annorlunda. Hela EU-samarbetet med utbyte mellan universitet är ju väldigt specifikt ett samarbetsområde. Så att jag är väldigt fundersam. Du har fortfarande inte beskrivit, Aron Emilsson har fortfarande inte beskrivit vad som är problemet. Handlar det om en adress, en folkbokföringsfråga, då finns det ingen anledning att prata om medborgarskap. Vi har ju till exempel, som du nämner, som Aron Emilsson nämner också här, utbytesstudenter, vi har forskare på våra högskolor och universitet som är här för att faktiskt fördjupa kunskapen och bidra till forskningsutvecklingen. Men att ni överhuvudtaget initierar en sån här motion måste ju ha att göra med att ni ser en problematik. Och jag lyckas liksom inte hitta någonting annat än att ni gör skillnad på svenska och nordiska medborgare och andra medborgare när det kommer till något så fundamentalt som boklån. Och i övrigt så beskriver
beskriver du ju, Aron Emilsson, hur fint det är med biblioteken och så vidare. Men det ska tydligen inte gälla riktigt samma rättigheter för alla. Och det beklagar jag verkligen. Tack för det, och då var det replikskiftet avslutat. Och talmännen uppskattar ju alltid när ledamöterna hör att vi använder tilltalsnamn och inte du i debatterna, för det är det som vi ska göra. Nu går ordet för anförande då till Lauren Redar, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, min mormor har berättat att de hade två alternativ. Antingen fick de bränna böckerna i brasan eller stoppa dem i plastpåsar och gräva ner dem i källaren. Eftersom det är att gå diktatorers ärenden att bränna böcker, så fick det bli alternativ två. I år har det gått 40 år sedan revolutionen. I Iran finns det förmodligen nedgrävda, förmultnade böcker i varenda källare och bakgård. Men trots alla år av censur, förföljelse och fängslanden så håller sig faktiskt poesin, litteraturen och det fria ordet ändå sig starkt. Den hittar på något sätt sina vägar. Nyskriven litteratur med författarpseudonymer sprids utanför Irans gränser, och bokcirklar tycks äga rum i förtäckta möten i yogahallar och det som annonseras ut som matlagningskurser. Så ser deras verklighet ut. I Turkiet har minoritetsspråket kurdiska varit mer eller mindre förbjuden sedan Kemal Atatürks dagar. Men bara några tunnelbanestationer härifrån finns allting faktiskt helt välbevarat. Vem som helst kan kliva in på det kurdiska biblioteket i Alvik och låna en bok på kurdiska eller ta del av kurdiska författare och poeters verk på svenska. Paradoxen i att förbjuda språk eller yttrandefrihetens olika uttrycksformer har visat sig om i en begränsad form innebära en stegrad kamp för det motsatta. Berättelser har en sån bärkraft i människans natur att de lever vidare. Har man inte lyckats bevara böckerna lägger man berättelserna på minnet. Och på så sätt har många av de utrotningshotade språken och berättelserna levt vidare i generationer och senare, i ett senare skede, kanske återigen kommit i tryck. Fru talman, vad som ytterst skiljer auktoritära samhällen från fria samhällen är graden av yttrandefrihet. Kulturpolitiken i vårt demokratiska samhälle grundar sig därför i just detta. Vi har ett politiskt ansvar att skydda yttrandefriheten och skapa reella förutsättningar för att den här friheten ska nyttjas. Därför behöver vi nogsamt beakta den skillnad som råder mellan den subjektiva upplevelsen av ett verk och den instrumentella politiska inskränkningen. Fastän Sverige rankas enligt World Press Freedom Index och World Freedom of Speech Index som ett av världens mest demokratiska länder utifrån liberala kriterier om civila och politiska rättigheter, så oroas jag faktiskt över det som Myndigheten för kulturanalys senaste rapport pekar på. Ambitionen att åstadkomma ett samhälle fritt från diskriminering hävdas ha påverkat den konstnärliga friheten. Villkoren för att beviljas bidrag för kultur kan ha kommit att bli politiskt färgat och därmed riskerat principen om en armlängds avstånd. Detta måste därför undersökas vidare och i så fall åtgärdas, eftersom principen är bärande för vår yttrandefrihet och i förlängningen vår demokrati. Fru talman, Socialdemokraternas ambition på kulturområdet har sedan 1974 års kulturproposition varit att tillhandahålla en struktur där det fria och frivilliga kulturlivet ska kunna utvecklas. Medvetet har vi velat organisera kulturområdet för att egentligen organisera politiken ut ur området. Men den kulturpolitiska trenden i vår omvärld tycks dock vara en annan. Inskränkningar av det fria kulturlivet genomförs både instrumentellt och ekonomiskt. I en svensk kontext är det som bekymrar mig mest, bortsett från Sverigedemokraternas instrumentella intressen, expansionen av styrningen och mätandet. Managementidéer, upphandlingar och privatiseringar riskerar att på allvar politisera samhällets kanske viktigaste kulturinstitution, våra allmänna bibliotek. Biblioteksbladets enkät från 2017 visar att privatisering av de allmänna biblioteken övervägs i flera kommuner i landet. Att besluta om att ge en entreprenör i uppgift att bedriva folkbibliotek bygger sällan på andra argument än lägre kostnad, flexibilitet och mindre detaljstyrning. Genomförda biblioteksentreprenader har också utvecklat ersättning efter prestation. Ju fler utlån, desto högre vinst.
Dessutom har det visat sig att privata bibliotek med den här typen av ersättningssystem och styrning har svårt att leva upp till att tillhandahålla litteratur på minoritetsspråk. Den nationella biblioteksstrategin som presenterades härom veckan på Kungliga biblioteket fastslår att bibliotekens huvudsakliga ändamål ska vara att verka för det demokratiska samhällets utveckling genom kunskapsförmedling och fri åsiktsbildning. Det ligger alltså i bibliotekens uppdrag att genomföra aktiviteter bortom utlåning. Exempelvis utveckla metoder för att nå de som idag inte känner till vad biblioteken har att erbjuda. Folkbibliotekens samlingar och utbud av tjänster ska därför inte vara föremål för någon form av ideologisk eller politisk inskränkning, inte heller någon form av religiös censur, men inte heller kommersiella påtryckningar. Därför menar jag att det är väldigt angeläget att ifrågasätta de här privatiseringsambitionerna som vi ser håller på att växa fram. Fru talman, jag kommer förmodligen att förlänga min talartid, men jag tycker också att det är angeläget inom ramen för det här betänkandet att öppet tala om Sverigedemokraternas instrumentella ambitioner vad gäller biblioteken. I det här betänkandet har man yrkat tre specifika åtgärder som jag tycker är angeläget att lyfta fram. Det första handlar om att vissa bibliotekstjänster ska kopplas till medborgarskapet. Det andra är att biblioteken inte ska ägna särskild uppmärksamhet åt de nationella minoriteternas behov av tillgänglig litteratur på minoritetsspråken. Och det tredje handlar om att man inte ska tillgodose behovet av litteratur på annat språk än svenska för personer med annat modersmål. Fru talman, det fanns en tidigare skrivning i lagen om att biblioteken ska vara tillgänglig för alla medborgare. Men klokt nog så har man faktiskt tagit bort den här begränsningen för att förtydliga bibliotekens viktiga roll i det demokratiska samhället. Biblioteken tillhör alla, vilket innebär att alla har rätt att ta del av bibliotekens utbud. Sverigedemokraterna menar att utländska medborgare ska kunna nekas tillgång till bibliotekets tjänster och kopplar oordning och stök till bibliotek till etnisk härkomst. Detta gjordes senast i en debattartikel på Svenska Dagbladet som jag har tagit del av. Den undersökning som fackföreningen DIK har genomfört där cirka 1800 bibliotekarier har svarat på frågor vad gäller oro, stök och hotfull stämning har visat att orsaken till stök varierar, men att det främst har att göra med vart biblioteket är placerat. Slutsatsen är att folkbiblioteken kan ses som ett lackmuspapper för hur deras lokalsamhälle mår. Ligger biblioteket i ett bostadsområde med sociala problem som missbruk eller socioekonomisk prägel så kommer det självklart att synas på den plats som är öppen för alla, det vill säga våra allmänna bibliotek. Därför måste åtgärderna främst vara sociala. Vi kan inte ha bostadsområden som präglas av arbetslöshet, fattigdom, kriminalitet och liknande. Men även den akuta situationen kräver åtgärder. Jag tar arbetsmiljön för våra bibliotekarier på stort allvar. Och frågan kommer givetvis att följas upp. Men inte med de slutsatser som baseras på Sverigedemokraternas ideologiska grund och antaganden bortom fakta. Fru talman, att folkbiblioteken inte ska ägna särskild uppmärksamhet åt de nationella minoriteternas behov av tillgänglig litteratur på minoritetsspråken innebär nästintill ett synsätt där man inte ser minoriteterna som en självklar del av Sverige. Det samiska språket vet vi alla är hotat. Akut hotat är Umeå- och Pitesamiskan som talas av kanske 10-20 personer. Men även Luleå- och Sydsamiskan klassas allvarligt hotad av UNESCOs språkatlas. Inte nog med att språket, kulturen, jojken har varit förbjuden, så har vi en rådande situation där det produceras, eller i alla fall kommer till, en bok på samiska var femte år. För mig är det en självklarhet att de allmänna biblioteken ska garantera ursprungsbefolkningen minoritetslitteratur. Men är det något, fru talman, som man vill framhålla som alldeles fantastiskt med vårt demokratiska Sverige, så är det att jag kan gå in på ett allmänt bibliotek och låna böcker på det förbjudna språket kurdiska. Böcker som min mormor har grävt ner i sin källare och som förmodligen har förmultnats bort under de 40 år diktaturen har härjat i Iran. Det är ett privilegium att vi har öppna, välbesökta kulturinstitutioner som inte gör skillnad på folk och folk. Som finns för att vi ska söka och inhämta kunskap och information.
Jag tycker det är helt fantastiskt att yttrandefriheten, information och demokrati utgör grunden för våra allmänna bibliotek och att jag som svenskfödd har fått lära mig att läsa och skriva på kurdiska här i Sverige. Och att jag faktiskt genom alla dessa möjligheter har fått bottna än mer i min svenska demokratiska identitet. Det här betänkandet gör mig påmind om att alla partier inte är av den här uppfattningen. Men den nya regeringsbildningen uppvisar att vi är många som är beredda att kämpa för att demokratiuppdraget ska kvarstå i dess nuvarande form. Fru talman, avslutningsvis så finns det i det här betänkandet motioner som behandlar språk, arkitektur och filmpolitik. Finns det några frågor från de andra partierna så besvarar jag självklart dessa. Men i övrigt så yrkar jag avslag på motionerna och bifall till betänkandet i sin helhet. Tack. Tack för det. Och på anförandet har repliker begärts dels av Nils Pore-Petersen, Centerpartiet, och dels Aron Emilsson, Sverigedemokraterna. Först går det ordet då till Nils Pore-Petersen. Varsågod. Tack talman, och tack till Arne Riddar för ett mycket bra anförande. Det med lite olika språk som bakgrund kan vi väl enas om, att det kan vara positivt. Sen skulle jag vilja, du tar ju väldigt mycket upp det här med vikten av yttrandefriheten, eller? Ja. Och jag tackar för det, för om det är något som är avgörande så är det ju att den fria rätten till att uttrycka sig via kulturen, att faktiskt komma fram med den enskilda yttring som man själv anser är den avgörande. Och där har vi ju sett den senaste dagarna att Socialdemokraterna i Europaparlamentet och också här ifrån Sverige har haft en syn på yttrandefriheten på den digitala fronten som har varit lite annorlunda än många andra partier här i salen. Och jag skulle gärna vilja höra Lawen Redars synpunkt på att man nu sätter in möjligheten, eller faktiskt inte bara möjligheten, men kravet på att ett yttrande faktiskt ska kontrolleras av annan part innan det kan framföras fritt. Så jag skulle jättegärna vilja höra Lawen Redars synpunkt på det. Tack för det. Lawen Redar, varsågod. Tack, fru talman. Ledamoten kanske inte specifikt lyfter en fråga som avser det här betänkandet, men jag är ändå beredd att svara på detta. Direktivet som gick igenom igår i Europaparlamentet har ju visserligen beskrivits som polariseringens direktiv, det vill säga ena parten som lyfter fram yttrandefriheten och en annan part som faktiskt ifrågasätter de stora kommersiella aktörernas plats på internet. Det här är ett minimidirektiv som Socialdemokraterna valde att ställa sig bakom för att uppvisa att vi står bakom kultur- och konstskapares möjligheter att få ersättning för det verk de skapar. Med den här fria spridningen som internet innebär så är det faktiskt de största av aktörer som tar hem den här typen av ekonomiska vinningar av små kulturskapare och aktörers verksamhet och skapande. Det är skälet till varför man har ställt sig bakom. Nu är det ett minimidirektiv som ska ha 2 år på sig att implementeras i svensk rätt. Och vi kommer att ha fortsatta diskussioner för att det varken ska begränsa yttrandefriheten men ändå säkerställa att upphovsrätten kvarstår som en rättighet för inkomst för alla dessa konst- och kulturskapare. Tack. Tack för det. Nils Pore-Petersen, varsågod. Jag tackar för svaret, men det man kan konstatera det är ju att i praktiken så blir makten hos dessa plattformar på många sätt och vis mycket större. För det som kommer hända är att det kommer vara krav på ett filter som allt content ska gå igenom, inte minst när det kommer till den visuella. Och sedan så kommer den enskilda individen som har skapat en parodi, en meme eller någon annan kulturell yttring som bygger på en existerande upphovsrättsskyddat material kommer sedan att på något sätt kräva att det ändå ska få framföras. Men det vill säga, första gången i svensk historia har vi infört ett krav om att någon annan ska godkänna att ett verk får framföras i den fria debatten. Det har vi inte varit vana vid. Och det är någonting som var de socialdemokratiska rösterna var avgörande. Och du har helt rätt i att det är avgörande att Lomreda har helt rätt i att vi måste se till att kulturskapare får betalt. Och det var ju orsaken till att vi också från Centerpartiets sida gärna ville ha ett direktiv som tog tag i dessa frågor. Men den lösning som nu har kommit fram är ju att vi i slutändan sitter kvar med en situation där ingen kulturskapare som bygger vidare på
upphovsrättsligt material kan veta om de får publiceras. Och att det är internetgiganter som får avgöra genom sina filter och sedan någon typ av överklagande funktion som ingen än vet vad ska vara och som ingen minister kan kommentera på hur den ska skapas kommer att sitta och avgöra om någonting får framföras. Och jag, ur Centerpartiets perspektiv så är det här en skadlig dag och en trist dag för yttrandefriheten på europeisk och digital nivå. Och jag hade hoppats att Socialdemokraterna hade stått fast vid sin åsikt om att det var skadligt. För det har man tyckt genom hela processen, men man ändrade sig till slut, sannolikt pressad av de kommersiella aktörerna. Tack. Slutreplik. Lauren Redar, varsågod. Fru talman, det är precis det motsatta. Det är ju att vi har valt att inte lyssna på de stora kommersiella aktörerna som gör att man har ställt sig bakom att rösta fram detta direktiv. Det har varit ett arbete som har pågått under nästan 10 års tid och det finns flertalet artiklar som jag också är bekymrad över och som även flera av de socialdemokratiska ledamöterna i Europaparlamentet har varit mycket bekymmersamma kring. Men valet handlade ju om huruvida man skulle ställa sig bakom direktivet eller inte. Och att se detta område som ett helt oreglerat fält när man som kultur- och konstskapare inte idag får den ansenliga ersättningen som vi tycker att man ska ha när man har uppnått en sån oerhört hög nivå av kvalitet och utbildning och så vidare för det verk man skapar är en fråga som bekymrar oss i vart fall. Därav har vi ställt oss bakåt i direktivet. Det är ett minimidirektiv. Vi ska arbeta vidare med det i 2 år för att implementera det här i Sverige. Jag tror att den stora analysen som inte görs just nu, det handlar om de pengar som finns bakom detta och som faktiskt inte har kommit kultur- och konstskaparna till hands. Och därav har vi ställt oss bakom direktivet. Men vi kommer att se och följa upp detta. Och ser vi inskränkningar i yttrandefriheten så kommer vi givetvis att även följa upp det. Det ska inte landa fel på något sätt. Tack. Tack för det, och då var det replikskiftet avslutat och ordet för replik går till Aron Emilsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Ja, återigen så får jag börja med att bemöta några rena felaktigheter och några rena missförstånd tror jag. Lamme Reda berörde bland annat då till exempel vår syn på minoritetsspråk och men det jag tror att hon egentligen har uppfattat det rakt motsatta än vad vi egentligen föreslår. Det är för att det är väldigt tydligt när man tittar på betänkandet och vår motion i det här ärendet att vi vill att kommunerna enligt bibliotekslagen ska ha en särskild prioritet när det gäller just inköp av svensk och litteratur på de nationella minoritetsspråken. Snarare pratar vi om att det är krav om att prioritera böcker och litteratur på alla världens språk som bör strykas och snarare vara ett frivilligt intresse för kommunerna till mån av resurser och möjligheter att köpa in den formen av litteratur. Och det har ju ett stort värde, internationell litteratur och inte minst för både studenter men i allmänhet litteraturskatter från alla världens hörn egentligen. De samlingar som finns och i den mån man har resurser så ska man givetvis kunna fortsätta köpa in den litteraturen. Men vi är väldigt tydliga med att vi värnar minoritetsspråken och tittar man längre fram i betänkandet så framgår det också med all önskvärd tydlighet att vi faktiskt gör det med starkare emfas än där ibland Socialdemokraterna. Vi har ju så att säga ett antal förslag som faktiskt vill stärka minoritetsspråkens status. Det handlar ju inte minst om just de här samiska språken som Lamme Reda själv nämnde där vi pekar på behovet av att dels stärka Galtsia som sydsamiskt centrum för språk och utbildning men också Vartue och de delar av Umeå universitet som arbetar med samordnade samiska frågor. Och det här är ju någonting vi driver men det Socialdemokraterna konsekvent har sagt nej till att stärka den samiska kulturen och det samiska språket i de här avseendena. Så att det är väl bara viktigt att ha med sig den här aspekten av källkritik när man för en debatt som borde vara saklig i det avseendet. Tack. Tack. Lauren Redar, varsågod. Fru talman, jag kan försäkra Aron Emilsson att jag ägnar mycket tid och engagemang åt att läsa Sverigedemokraternas motioner. Av det skäl att jag är djupt intresserad av vad det är för typ av instrumentell kulturpolitik man för. Här kan vi se att man har tydligt sagt i motionerna, och jag återupprepar. Biblioteken ska inte ägna särskild uppmärksamhet åt de nationella minoriteternas behov av tillgänglig litteratur på minoritetsspråken. Och man ska inte tillgodose behovet av litteratur på annat språk än svenska för personer som har annat modersmål. Detta är framtaget från motionerna. Det är det som jag ser är slutsatsen
kring era motioner. Sen är det riktigt att Sverigedemokraterna har lyft fram att minoritetsspråken är hotade och att man vill vidta en del åtgärder kring det. Och då kan jag också återge vad för typ av åtgärder vi har vidtagit för att förstärka förutsättningarna för minoritetsspråkets bevarande och arbetet bakom det. Vi har bland annat i juni 2018 gett i uppdrag till Institutet för språk och folkminnen att utreda hur språkcentrum för de nationella minoritetsspråken kan organiseras. En delrapport har ju lämnats in och slutrapporten kommer att komma nu senare i oktober. Och där hoppas jag att vi faktiskt ska få svar på hur man kan organisera, finansiera och bemanna det här arbetet närmare. För det är under stort behov, inte minst det samiska språket. Tack, fru talman. Tack. Aron Emilsson, varsågod. Tack, fru talman. Ja, då kan jag återigen börja med att bemöta just det här påståendet. Det är väldigt tydligt när man läser vår reservation i det här avsnittet av biblioteksfrågor och just förslaget om att utreda hur vissa tjänster av mer administrativ och organisatorisk karaktär kan knytas till medborgarskapet. Och även när det gäller inköp av litteratur, att det så att säga de nationella minoritetsspråken och svenska språket ska undantas. Där ska det finnas ett krav att kommunerna fortsatt prioritera dessa språk. Svenska språket och de nationella minoritetsspråken. Men i övrigt kan vi inte som statlig nivå ställa kravet att alla kommuner, glesbygd, landsbygd eller städer, storstäder, ska kunna ha förmågan och resurserna att prioritera inköp av litteratur på alla världens språk. Alla har inte den förmågan och det måste vi vara ödmjuka inför. Och sen så vill jag också bara understryka allvarligt i att påstå att jag någon gång i någon mån skulle ha knutit så att säga frågan om betydelsen av att biblioteken ska vara ett öppet, demokratiskt, tyst rum och en oas för både studiebildning, kunskapsförkovran, kunskapsinhämtning, vad den kan röra sig om. Att det skulle så att säga vara hotat av någon slags etnisk härkomst. Det jag har beskrivit är precis faktiskt som liberalerna i år har gjort, att det behövs någon typ av tillträdesförbud när personer oavsett bakgrund. Men när man hotar, misshandlar eller öppet genomför narkotikahandel på bibliotek så behöver kommunerna verktyg att hantera detta. Och det spelar ingen roll för min del vilken bakgrund, etnicitet eller andra attribut man har så att säga, den som gör detta, utan skadan är lika stor alldeles oavsett. Jag har någonsin påstått att det skulle ha med så att säga, någon viss etnisk bakgrund att göra, utan snarare fånga upp det här samhällsproblemet. Tack. Tack för det. Och slutreplik, Lauren Redar. Varsågod. Fru talman, jag har tagit del av den artikel som Aron Emilsson har skrivit i Svenska Dagbladet. Och liksom fackföreningsrörelsen DIKs undersökning där, så lyfter man i sitt replikskifte gentemot Aron Emilsson att man är ytterst bekymrad över den framtoning man gör i den artikeln om etnisk härkomst. När man pratar om oro och stök på biblioteken så är det precis det som den här undersökningen påvisar när man har samtalat med 1800 bibliotekarier. Att det är ett lackmuspapper för det område där biblioteken ligger. Stök, oordning, kriminalitet påvisar också vilka utmaningar det lokalsamhället har. För att vidta särskilda åtgärder så kräver det sociala insatser. Man behöver satsa på skolan. Man behöver se till så att vi inte har bostadsområden som präglas av fattigdom eller kriminalitet. Men därtill så kommer vi självklart att följa upp den specifika oron som bibliotekarier lyfter fram i deras arbetsmiljö. Och det kommer vi att undersöka närmare och se om det kräver åtgärder. Avslutningsvis så vill jag också lyfta fram det Aron Emilsson säger beträffande förmågan. Jag litar på den förmåga våra bibliotekarier har. Vill man och efterfrågar lokalsamhället litteratur på annat språk än svenska så ska det finnas tillgängligt. För det är så vi arbetar i det demokratiska Sverige. Stort tack. Tack för det. Och därmed var det replikskiftet avslutat. Kammarens sammanträde är ni. Jaha, då har vi tagit en liten konstpaus och jag ber då ledamöter som inte tänker delta i debatten att antingen tystna eller också lämna plenisalen. Så ska vi övergå till att behandla
Kulturutskottets betänkande nummer 13, frågor om konstarterna av film, där vi fortfarande har några talare kvar. Som sagt, nästa talare för anförande i denna debatt om kulturutskottets betänkande 13, frågor om konstarterna av film, är Anna Sibinska, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, det är viktiga frågor som avhandlas i detta betänkande från kulturutskottet. Många motionsyrkanden handlar om litteratur, bibliotek, språk, konstarter och film. Låt mig börja med att säga hur viktig frågan om tillgång till konst och kultur är för oss miljöpartister. Eftersom kulturen är något grundläggande för oss människor måste alla ges möjlighet att få uppleva den. Det innebär att kulturpolitiken ska skapa bästa möjliga förutsättningar för alla människor, oavsett ålder, oavsett funktionsvariation, socioekonomiska faktorer eller geografisk hemvist. Att ha rimliga och likvärdiga möjligheter att kunna ta del av konst och kultur. Museer, bibliotek, konserthus, utställningshallar och andra institutioner ska vara öppna och tillgängliga samt finnas väl spridda över hela landet. Likaså ska fria grupper och enskilda konstnärer kunna vara verksamma i landet. Våra nationalscener ska vara väl finansierade så att alla kan ta del av den konstnärliga verksamheten där till rimlig kostnad. Fru talman, biblioteken är viktiga institutioner i det demokratiska samhället. Här kan människor med olika bakgrund och förutsättningar mötas för samtal om samhället och dess utveckling. Biblioteket är en arena för litteratur, läsning, bildning, informationshantering och fri åsiktsbildning. I en tid av falska nyheter och alternativa fakta är biblioteket en del av totalförsvaret och därmed oerhört viktigt för ett fritt och demokratiskt samhälle präglat av mångfald. Därför lägger vi i Miljöpartiet stor vikt vid att det ska finnas utbildad personal på biblioteken som med sin kompetens kan bistå allmänheten med vägledning vid litteratursökning, informationshantering, källkritik och digital kompetens. Många människor har en stark relation till biblioteken. Ofta är det lokala folkbiblioteket den offentliga kulturinstitutionen som finns närmast människor. Vem har inte som barn, ungdom eller vuxen besökt ett bibliotek och botaniserat bland alla böcker, tidskrifter och filmer och kommit hem förväntansfull med en trave böcker i väskan? Jag kan inte nog påpeka hur viktig läsförmågan är idag för att leva i vårt kunskapssamhälle. En väl utvecklad läsförmåga öppnar dörrar, ger verktyg för fortsatt lärande och möjligheter att vara med och påverka i ett demokratiskt samhälle. Skillnaden mellan att känna sig trygg eller obekväm med läsning kan avgöra hela skolgången och därmed också hela ens framtid. Skolan och biblioteket har nyckelroll här. Barn och elever behöver läsa själva, bli lästa för och utveckla sin läsförståelse i samtal om olika texter och läsupplevelser. Grunden för detta läggs redan under de första levnadsåren. Fru talman, en av de viktigaste prioriteringarna för den rödgröna regeringen på kulturområdet under de senaste åren har varit att främja barns och ungas läsande. Omfattande insatser har gjorts och görs på både biblioteken och i skolan.
Vi har ökat till exempel utbudet och tillgängligheten till biblioteksverksamhet i hela landet. Vi har genomfört personalförstärkningar på skolbiblioteken. Vi har också stärkt kompetensutvecklingen till lärare och skolbibliotekarier som arbetar med elevers språk- och läsutveckling. Det finns också många goda exempel runt om i vårt land hur man arbetar för att öka barns läslust och språkutveckling. I min hemstad Göteborg har man under ett par års tid arbetat med satsningen Staden där vi läser för våra barn. Det är ett unikt helhetsgrepp som mobiliserar hela Göteborg. På bibliotek finns färdiga bokpåsar och bokmärken med högläsningstips. Det genomförs hembesök hos barnfamiljer för att prata högläsning. Och flera av stadens förskolor har fått halvbibliotek. Att erbjuda böcker för hemlån på olika arenor är ett sätt att uppmuntra och inspirera föräldrar till fler läs- och berättarstunder tillsammans med barnen. Glädjande nog ser vi nu ett trendbrott i svenska elevers läskunskaper. Efter flera internationella kunskapsmätningar med fallande resultat har nu svenska fjärdeklassares läsförmåga förbättrats och Sverige presterar nu bland de bästa i världen. Men samtidigt syns också ojämlikheten i läsförmågan. Elevernas bakgrund och socioekonomiska situation har fortsatt stor betydelse för resultaten. Vi måste överbrygga läsklyftorna. En läsdelegation har arbetat för att samla skola, kulturliv och föreningsliv i insatser för läsning i och utanför skolan och har kommit med ett betänkande förra året. Vi har ett ansvar att förvalta det arbete som påbörjats. De förslag som läsdelegationen lämnade måste tas vidare. Den som lyssnade på statsminister Stefan Löfvens regeringsförklaring kunde höra följande. Astrid Lindgren sa en gång att barn skapar mirakel när de läser. Hon har rätt. Därför ska tillgången på skolbibliotek med utbildade bibliotekarier öka. Läsdelegationens förslag ska genomföras. Det är glädjande att veta att detta är inte bara regeringens ambition utan även Liberalernas och Centerpartiets. Det saknas inte utmaningar för våra bibliotek och det finns ett behov av en långsiktig gemensam strategi för biblioteken i Sverige. Nyligen har vi fått ta del av förslaget till en nationell biblioteksstrategi som Kungliga biblioteket fått i uppdrag att ta fram. Även här lyfts läsning och lärande som medel för att nå det yttersta målet med att stärka bildningen och därmed demokratin. Jag ser fram emot det fortsatta beredningsarbete med de förslagen som presenterats. Fru talman, jag yrkar bifall till kulturutskottets betänkande och avslag till samtliga reservationer. Tack för det. Och ordet för anförande går då till Jonas Andersson i Linköping, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, jag vill börja med att framhålla att jag ställer mig bakom samtliga reservationer i det här betänkandet från Sverigedemokraterna, men för tidsvinning så kommer jag bara att yrka bifall till reservation 16 från Sverigedemokraterna. Min kollega Aron Emilsson har ju tidigare under debatten redogjort för viktiga områden som detta betänkande berör, såsom biblioteksfrågorna och hur vi sverigedemokrater ser på dem. Själv kommer jag att lägga fokus på de filmpolitiska frågorna som är ständigt aktuella att arbeta med på olika sätt för oss ledamöter i kulturutskottet. Fru talman, Sverigedemokraterna har det här riksmötet i en filmpolitisk kommittémotion presenterat ett batteri av förslag på området som skulle kunna få stor betydelse för såväl aktörer som konsumenter på den svenska filmmarknaden. Ett särskilt betydande förslag bland dessa är att vi vill se ett nytt och moderniserat filmavtal. Detta istället för dagens helförstatligade filmpolitik.
Grundtanken med att både staten och branschen finansierar filmpolitiken tillsammans är något som vi i grunden ser positivt på, något som vi stödjer. Vi anser att en framtida utformning för ett filmavtal bör utredas med utgångspunkt i ett ömsesidigt engagemang. Och där det finns ett engagemang både från branschen och från staten. Det tidigare filmavtal som fanns på plats i drygt 50 år kommer tiden att bli obsolet. Och inte minst då med tanke på hur eftermarknadssituationen förändrades med streamingtjänster som till exempel Netflix och andra som har förändrat hur eftermarknaden har fungerat. Och det påverkade då naturligtvis möjligheten för filmbranschens olika aktörer att bidra med finansiering i enlighet med hur filmavtalet var konstruerat. När filmpropositionen 2016 så presenterades av regeringen Löfven så var det en bra tidpunkt att agera för ett nytt och moderniserat filmavtal. Det var något som riksdagen också riktade till kännegivande om till regeringen under den propositionsbehandlingen. Att den ville se en ny bred parlamentarisk filmutredning. Men istället har vi fått den förstatligade filmpolitik som vi ser idag. Trots att den då aktuella filmpropositionen underkändes på så pass många punkter av riksdagen. Fru talman, de svenska småortsbiograferna ute på landsbygden, de har drabbats hårt av regeringens helförstatligade filmpolitik, vilken har bidragit till att cementera ett storstadsfokus på kulturområdet. Höjningen av momsen på biobesök upp till 25% har inneburit en dödsstöt för flera av småortsbiograferna. Detta till exempel i Gagnef i Dalarna eller i Säffle i Värmland, där man tragiskt nog har fått kasta in handduken när den nya filmpolitiken från regeringen realiserades. Detta trots att regeringen i sin tur budgeterat för ett särskilt stöd för biograferna på småorterna. Men det här stödet som finns och som regeringen har satsat på kan enbart gå till nya investeringar, inte till att täcka förluster eller gå till löpande utgifter. Så det har alltså inte hjälpt småortbiograferna efter den här momssmällen som man fick ta del av. Och då blir det nästan parodiskt när regeringen Löfvens filmproposition går under namnet Mer film till fler, en sammanhållen filmpolitik. De biografer som jag talar om är i många fall de centrala kulturförmedlarna på mindre orter. Sverigedemokraterna anser att kulturlivet på landsbygden ska leva. Och småstadsbiografernas vara spelar en viktig roll i detta. Inte bara i teorin utan också i praktiken. Fru talman, en annan viktig politisk fråga på filmområdet rör produktionsincitament. I december 2017 släppte Tillväxtverket och Svenska Filminstitutet en rapport som rör just införandet av produktionsincitament för film i Sverige. I rapporten så kom man fram till att Sverige missgynnas i den internationella konkurrensen samt att det här urholkar kapaciteten för och kompetensen inom svensk filmproduktion. Och att rapporten framställdes var just en följd av att riksdagen 2016 röstade för att regeringen skyndsamt borde utreda möjligheten till produktionsincitament och finansieringsstimulanser för inspelning av film i Sverige. Sverige är ett av få länder i Europa som ännu inte infört produktionsincitament för film. Sverigedemokraterna har också sedan 2015 påtalat att det finns ett starkt behov av handlingskraft i den här frågan. Eftersom förutsättningarna för svensk film försämras allt eftersom tiden utan rättvisa konkurrensförhållanden fortgår. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind har kort efter att hon tillträdde hävdat att regeringen kommer titta närmare på ett införande produktionsincitament under innevarande året. Och jag har även fått en bekräftelse på det här i en skriftlig fråga som jag ställde till kultur- och demokratiministern om att det här är någonting man kommer titta på och att ifall det ska hanteras så kommer det göras inom ramen för budgetpropositionen då. Så då låter det som att vi är överens. Så bra, då hoppas jag att det här också kan bli verklighet så snart som möjligt. Fru talman, som jag inledningsvis sa så har Sverigedemokraterna en hel uppsättning av förslag på det filmpolitiska området, vilka skulle kunna föra Sverige i rätt riktning. Sverigedemokraterna är generellt mycket positiva till en utökad politisk samverkan med de andra nordiska länderna. Och det är självklart något som gäller för oss även i filmpolitiken. I 2016 års filmproposition så anförs just att den svenska filmmarknaden inte är tillräckligt stor för att kunna upprätthålla en levande filmbransch. Och ett svar från oss, från politiskt håll, kan då just vara att satsa på de här produktionsincitamenten som jag har talat om. Men också att satsa på ett utvidgat samarbete inom Norden. Ett samarbete som redan är gott på många sätt idag, men som där det säkerligen kan göras mer. Och filmbranschens konstnärliga frihet är ju i sin tur också beroende av denna självständighet. Det innebär att den konstnärliga friheten skulle kunna öka om den skulle bli eller få ökade möjligheter att stå på egna ben genom ett ökat nordiskt samarbete.
Och i sin tur för den nordiska språkförståelsen och många andra saker så är det också viktigt med den här typen av samarbeten. Tack för ordet. Tack för det. Och då inga fler talare har anmälts i denna debatt frågar jag kammaren om debatten med anledning av kulturutskottets betänkande nummer 13, frågor om konstarterna av film, därmed